det är bra många som börjar undra var vi är någonstans. Ja. Escogna is a badass little car. Don't pull up beside it if you ain't for real. Chili man. Yo. Nu. Du tycker du, vad var det du sa alldeles nyss här? Ja, att det är många som frågar efter våra filmklipp och vi har väl varit extremt lata med att vara här under coronaperioden. Ja, alltså grejen är att vi har ju, för det första så visste vi inte vad vi skulle köra riktigt. Och sen var det faktiskt lite skönt med en liten vacation för första gången på 4 år, kände jag. Eller vad säger du, Dennis? Jo, faktiskt. Så att vi kände att vi behövde det. Motivationen har väl inte riktigt varit på topp. Och sen stress och bräsebil har vi ju visat att vi kan göra här i 4 års tid. Ja, så det var ju ganska skönt att vara hemma lite med familjen och fixa lite. Kjell behövde skruva ihop sin båt. Och... Precis, man har ju levt lite egna intressen också. Man har ju det, ja. Det är ju det som är... alla vi har väl ganska många sådana. Jag trodde inte att det skulle hända riktigt, men alltså, jag har knappt haft en sug heller. Alltså, det har bara varit skönt att inte skruva någonting. Det är ingen motivationsboost direkt att laga en kraschad racebil. Nej. Det och sen är det inte några tävlingar och ja, ni alla vet hur den här säsongen är. Så, att... så det har väl inte hänt, ta mig fan. Jo, det här har ju hänt. Bilen har ju varit hos Mickes garage. Ja, precis. Så att han har ju, det har ni inte sett tror jag. Han har ju riktat ut till han. Så gott det bara gick här. Så att nu är det lite raggerbil, så att säga. En lite pilsner hink av honom. Sen har jag en annan jävligt tråkig nyhet. Och det är den här nyheten. Mohawken. Mulleten is gone. Jag fattar inte att du kom undan med det så länge. Nej, Rebecka fick ju nog. Hon bara, nej, nu jävlar, nu ska han bort. Ja. Sen har du på med en till grej då. Maten. Den och Kjell, de håller på att sätta upp maten här. Ja, nu blir det nya ringar och grejer. Nya lager, nya kolvringar. Vad blir det mer? Det blir kopparpackningar, de har ju kommit. Vi har fått tillbaka alla grejer från Emil Nilsen. Nilsen Performance. Oh, baby mama. Vad har vi här, Kjell och med? Större turbos. Hur stor är de där jävlarna då? Ja, vad sa vi? Var det 94s. 94, ja. Alldeles lagom. Det är ju lite jobbigt med plåtkarassen, så vi lär ju trimma maten lite till så den går fortare. Mer boost. More boost. Börren, du hatade ju turbo ett tag. Ja, det var ju så jävla... Men backar vi bandet 6-7 år sedan här i Sverige så var det ju knappt någon som kom iväg med en riktigt stor turbomaskin. Bara puff och smör. Ja, idag finns ju förutsättningarna. Och så finns det folk som har lärt sig det där. Och tjonar dem lite. Folk har koll på med det och drejt dem. Ja, men nu. Men man kan väl ändra sig här i världen. Det är väl aldrig för sent. Okej, okay, nu släpper vi bomben. Dennis. Vi har köpt en C-skruv. Nej. Vi hade önskat att vi hade kunnat släppa den bomben. Men den bomben jag skulle släppa var... Ja. Att i våras här. Nej, för fan. I vintras. Mm. Då spelade ju jag... Jag fick en vision här. Ja. Alltså att när man får inspiration och sitter man och kollar på YouTube. Ja. Och börjar ju tänka, fan, se skroj vid den här jäveln. Det hade varit dream. Det hade varit dream. Så ringde jag till den och bara, fan tror du om en C-skruv? Jag trodde inte att du skulle nappa faktiskt. Ja, men jag har ju faktiskt gått och funderat på det ett tag själv. Alltså det känns lite som att, alltså jag gillar turbo så. För ja. De grejerna vi har nu så är turbo absolut det bästa vi kan hålla på med. Men man vill ju prova något nytt. Om man liksom vill... Ja, kompressor är ju brutalt så är det bara. Det är det. Sen spelar vi upp oss själva så vi sa ju så här, vi säljer motorn, säljer den här jäveln. Vi var ju helt uppe i varv, du ringde ju Johnny. Sen kom du fram till vad hela det här kalaset skulle gå löst på så då gick tankarna över. Men vi var ju verkligen uppe i smör att vi skulle börja C-skruv. Men som sagt, det gick över. Ja. Så nu är vi tillbaka med turbomotorn igen. Chili, vad ska vi göra för något? Sikra plåten lite. Nu ska vi sikra plåten. Visa resultatet. Är du nöjd? Ja.
Mycket? Nej. Jo. Vi ska säga 100%. 20%. Jag måste säga en sak. Helvete om man saknar att åka till Amerika i år när det inte blir några. Ja, tror du? Alltså, extremt jobbigt faktiskt. Ja, jag har varit i stugan på en Amerikaresa i våras. Ja. Så jag, till och med det. Ja, precis när coronan crash och värsla in i våra liv. Som... Jag skulle faktiskt dit med mina motorintresserade kompisar att kolla på hockey. Så när vi ändå skulle få åka iväg, då vart det oss inte. Blir det bra? Blir det godkänt? Får vi godkänt av publiken? Jävlar, vi kan det med plåter i det. Satan. Kamera, jävel. Kan du inte berätta någonting du tycker är roligt, Kina? Någonting som du skrattar åt ibland, eller vad som helst. Ja, det är när du gör något dumt. Jag har väl aldrig gjort något dumt. Nej. Nu ska du svetsa. Ja, och jag är helt sämst på det här. Får jag visa din svetsskola först? Nej. Här tar du en kilo med en mort. Och det där vart ju osäljt. Var har du tillsatsmaterial då? Ja, men jag har ju bara två händer. Alltså åka skibolt, det är främt det. Alltså vattenskoter och sånt där runt. Jag bara... tycker inte att det är så jävla främt. Det är inte främt. Skibolt är främt. Ni har ju också haft skibolt och åkt. Ni har ju typ den värsta upplevelsen i våra liv. Ja, helvete vad jag skrev över då. Alltså det gick ju Big Block Snow jävligt. Ja, det var på löpande band. Det var en åktur, så var det byta motor. Sen åkte man en gång till och sen fick man byta motor. Ja, så träffar man ju folk som klagar om någon som körde grund på en jävla drev. Säger det, fan, den andra fick ju byta motor mellan varje sväng. Han bara, vad drar den sån här då? Ja, en Big Block ungefär. Då var det 454 sjömilen. Ja, jag vet att du ringde till mig och jag var på väg hem från Linköping. Ja, jag var frustrerad där. Och jag var på väg hem från Linköping och hade varit där och åkt. Och så säger du, kom hem och åk nu. Ja, men en timme bort. Vi skulle ut och rejsa på en. Ja, vi skulle ut och rejsa. När jag kom hem en timme senare, då hade du ju hunnit köra ras. Ja, det var helt sjukt. Ja, det börjar se ut som en bil igen nu. Är du chill med? Japp. Yep. Dan. Ja. Du håller på att lugna våra followers här. Ja, jag kände att det var dags. Jag ska ta en bild här snart så ska vi lägga ut något på Facebook. För det är bra många som börjar undra var vi är någonstans. Ja, vi har ju det har ju varit ett tag sedan. Vårt corona break har ju... Vi har ju vacation. Ja. Jävlar vad bra det blir, Kjell. Ja, men fan är ju Killes förtjänst det här. Nej, det är Kjells förtjänst. Ja, vi jobbar ju i teamet. Teambuilding. Teambuilding? Ja, ni har teambuilding här nu. Ja. Vi har inte slagit ihjäl varandra än, så det måste gå rätt bra. Killa ett plattjärn och en hammare, jag vet inte vad som helst. Ja, det blir ju bra det här. Kom ihåg att det är bara Nopel också. Kille, ja? Jag tycker din svets är aningen manligare än Dennis. Där har vi Dance. Jag väger betydligt mycket mer. Där har vi Chilis. Den har varit med i 13 krig och... Ja, när du garanterar. Kan det vara från, vad tror du, Kjell, 70? Första världskriget. Ja, typ. Vietnamkriget. Liksom, och då är det ju skördetröskesvets som behövs. Du, ska jag dra hit pinnsvetsen jag har hemma? Ja, gör det. 32 ampere, så ska jag. Det är manligt. Ja, då får Kjell hjälpa till att lyfta av honom från flåk. Matorn? Ja, den är färdig nu. Typ. Man får sätta i pinbultarna till ventilkoppen, annars är väl allt sitter ihop. Fan, nice. Jag vet inte vad som är görligast. Att motorn är på väg ihop eller att Jeppe är och skruvar. Jeppe är tillbaka. Ja, alla som vet, Jeppe, det är ju det är din brors. Ja. Han har ju varit med sedan begynnelsen, men han visste att vi skulle krascha varje, så då höll han sig undan. Ja. Vi har ju en fartbula här nu. Men det var som Kjell sa, det här blir ju så att airflowet inne här blir lite bättre ut. Det är det. Det blir bra grejer. Du märker. Sen var det ju Mattias Brydan där. Det är en spridarkontakt som har. Men Dan Gunn Jansson.
Annars, alltså det är typ det enda som är på motorn. Sen har vi ju donaren, nu är det nya lager. Vi har bearbetat topparna och blocket, eller fodren då, för att ha skärringar. Så nu är det faktiskt kopparpackningar istället. Nilsen Performance. Mm-hmm. Så nu kommer vi nog köra den utan vatten som det ser ut nu i alla fall. Om vi bara ska ut och testa lite. Ja, no more. Om vi inte ska köra på gatan så blir det ju, då blir det att köra en torr istället. Ja, då skiter vi och sätter dit en vattenpump eller någonting. Utan. Jag håller mig gärna borta från jävla helsvatten taget. Vad säger du, Kilman? Ja, det kostar så en hel del arbete. Hade vi kört en torr där så hade ju kraschen aldrig inträffat. Nej, det är det sant. Det hade bara helt med motorjobb. Och den har fan blivit billigare som det ser ut i dagsläget, tror jag. Nej, det känns bra. Vi vill lägga på låtsidan, men nu har det hänt lite den här sista veckan. Ja, sista två veckorna här, ja, då var det fart faktiskt. Eller hur, Kjell? Ja, men lite semester gör ju susen. Ja, det gör ju det. Ja, vi har ju bara kört kvällar då. Vi började vid 7 och åkte hem vid 11. Men jag menar, vi får ju mycket gjort. 2 månaders vacation. Ja. Det var allt vi behövde. Ja. Egentligen ska vi ha passat på att bygga en ny. Vi ska ha byggt en 3-0 på en gång. Istället för lagarna. Jo. Nej. Jo. Fan vad drygt. Det är kolfiberkaross och grejer. Ja, det var väl lika bra. Men det får ju bli en jävla Skåne av karossen igen, inte? Ja, vi har ju målat in oss i Vegard. Ja, Opel-träsket. Det hade ju varit en Opel Omega 3.0. 3.0. Jag tycker Jeppe var smartast. Han valde att komma när motorn skulle finmontera sig. Det var bra smart av det. Vissa vet hur man gör. Vad ser vi till köperna? Den är så jävla gärd. Lord have mercy. Du får väl läs, Kilman. Läs. Fronten. Nej, inte någon bock på det. Bromsrör, nej. De skiter vi i. Släcks en batteri, mättestank, puketank. Grenrör, tryckrör, rutor. Ingenting av det här är klart. Wheelerbars. De kanske vi ska börja titta på. Ja, golvplåta, det kan vi ju. Nej, bara... Kull. Ja, du känns sån. Skärmfäste, nej. Bränsleelsystol. Det finns inte ens med. Det finns inte med ens. Nej, vet ni varför? Jag jobbar och yxar bort mer undan torpeden. Torpeden fanns ju inte med på listan. Skriv torpedvägg. Och sen... Fan, jag stavar och skriver som en katta. Mopedväggen. Och så bara ka-ching! Ja, vad håller vi på med idag då? Idag håller vi på... Ja, vad gör vi, Hedman? Vi... Det här är Hedman och hans grabbar som heter till och riktar till fronten. Eller vad man ska säga att vi gör. Ja, den här fronten var ju helt platt. Den var helt slut. Ja, det var ju liksom slut som ett hopstampat flingpaket. Den var riktigt dålig, var den. Men nu börjar den ju faktiskt få någon form av Opel-form igen. Försök i alla fall. Ja. Då kan man faktiskt se vad det är för någonting. Så lite mer banka på den här så kommer det här bli skitbra. Opel ser ju ut som en Opel ska. En folkrace. Han passar ju på bilen nu. Ja, det ser ut som en folkracebil. Och det är väl så de flesta Opelar har sett ut genom tiderna. Men... De har ju gått rally döden en hel del. Ja, jag tyckte det var faktiskt skönt när fronten började se ut som en front igen. Det var så här mentalt. Jag tror det var lite hopplöst fallet. Ja, när vi började för en vecka sedan, då när skärmar och allting blev på alla håll, då kände jag att det var värt att köra. Men ja, det här är alltså då bara en tillfällig lösning för att vi ska kunna eventuellt testa eller prova eller någonting. Så då, för det kan ju kanske ingenting man spacklar till det första taget. Ja. Det blir extra tung igen när Open om det... Ja, jänkar hade ju säkert kunnat spackla till den här. Ja, för fan, lite bondad så blir det bra. Ja. Kul att det rör på sig. Ja. Ska du göra det, Kjell? Idag ska vi börja med att lätta en dörr här som ligger här. Mange lättar ju en dörr här i vinter. Sen ledsnar han, så nu är det min tur att köra på.
den här då. En jävla skillnad på vikt. Det är ju alltså riktig dubbelplåt och innerdörr från originalbilen. Ytterdörren är alltså ett aluminiumskinn, men innerdörren är originalet. Och den andra dörren, den ser ut så här då. Så vi har tagit ur den, så vi ska göra en förstärkning i den för rutramen, men vi har tagit ur det ganska mycket. Och det här är också en nödprototyp för att kunna testa och eventuellt att vi ska göra lättare dörrar senare i framtiden. Men det får tiden utvisa hur det går med det. Torpedväggen har blivit klar. Kille var det här och kitta i lite. Så nu börjar det se ut som det ska. Så vi återkommer. Tjena Dan. Tjena. Du jobbar på alla fronter idag. Ja. Har vi fått ihop torpeden här nu? Den är svetsad och fogad, så nu lägger vi på lite primer. Nice. Kille var ju här igår natt och fogade. Ja. Nice. Sånt här gillar man ju, då blir det lite helhet. Ja, där får vi väl se om vi, hur vi ska göra nu, om vi lackar någonting. Vi funderar på om vi bara ska lägga primer på torpeden nu då. Så inte den rostar, eftersom det är bara plåt. Sen tror jag vi nästan oljar det här om vi ska köra något i år. Så. Många gör ju det, de kör bara VD40 på rörerna. Jag tänker, det är så mycket fästen och sånt som vi säkert kommer vilja svetsa på här, så det känns onödigt att lacka den nu. Så att jag tror vi sätter ihop allting och så får vi nog lacka det typ i vinter eller någonting då. Precis. Mm. Nice. Ni hamrar på där då? Vi hamrar på här för fullt, ja. Det är just nu hamrar inte jag på någonting. För jag står här och filmar. Kjell! Ja. Vad gör du, Kjell? Jag försöker borra hålborren där så blir det lite lättare. Jaha. Det är en alternativ vi har för att få bort några kilo här. Säger så här, nu vet ju vad vi har dig ikväll. Ja, exakt. Som ni ser här så har vi ju borrat något hål med den här borren. Jag tror att det här är lite amerikansk, inte det? Jo, det är en American. American made. American made hålborr. Den börjar filas lite. Ja, härligt. Men vad fan. Kör på. Vet du vad man skulle kunna gjort? Man skulle kunna fimpa rören så precis och sätta i en svetsmutter i röret så att bulta fast framifrån. Mm. Så bakifrån, du sätter en avgaskramma här och så en av bulten på avgaskramma går upp här igen. Mm. Bara så den häktar fast den så. Och sen får man använda den mindre som man hade förut. Sen får man den att gå. Men det går att ta dem lite för kort och sen lägga en stor, lite större bricka bakom som kan krypa igenom karossen. Men det är väl typ en centimeter vi pratar om. Ja, visst. Ja, de behöver vi bara fimpa. Alltså ja. Det är inget tänkt med den här längden heller, utan det är bara att vi ska finnas. De nedre verkar gå bra. Ja, där på den sidan kanske är det lite. Mm. Men det är inga 100%. Känn. Det är bara att skriva. Ah, det är bara att skriva Värmland på bakvärmen här, ja. Så är det klart. Fy fan. Takräcke. Ja, takräcke och någon gammal. Såna här grejer ökar ju värde på såna bilar i alla fall när vi hoppar på dem. Men ja, vi har gjort det på riktigt. Ja. Vi får lägga ut den här på Fundera sen. Ja. Den är klar. Den är snabbast att skåna från. Ja. Vad säger ni som knackar plåt hela kvällen här? Svettigt. Tror ni går att få någon form på den här? Ja då. Svettigt. Ja då. Vi är på väg i alla fall. Alltså nu känns den ju faktiskt till och med hyfsat. Ja, med tanke på att vi ska ta och titta på korten. Ja, jag ska lista in. Ja, absolut. För då såg du ut. Alltså de bilderna jag skickade till dig där, det var helt. Ja, den är ju några 100% bättre i alla fall. Ja, men det sjuka var ju att visst var det den där skärmen som såg ut som ett Z. Som ett järnväg. Så när vi börjar, vi börjar med den höga som är lite varm i kläderna och sen går vi på. Men det värsta det måste ju vara lyktorna, den kommer man inte åt riktigt heller och så är det så. Vilka hörn också. Ja, sen har jag grindat på plåten så plåten är så tunn så den går igen. Så du försöker knacka då, då bara sprack den direkt. Tunt, ja. Och vilka här också, här är ju nötthål helt så att. Men det såg nästan ut som att en bulldozer, en tåg har köpt över ungefär så. Ja, nu lärna lägga på muren. Hela den här näbben, den stod ju liksom. Den var helt platt. Den var helt platt. Absolut helt platt hela fronten. Ja. Och det här slog mig inte ens.
satsa på att åka, då blir den ju typ klar på årsdagen på kraschen typ igen. Körbar. Ish. Ja, typ. Det är ganska i, ja. Någonstans där. Scary. Ja, scary. Du bara... Tre, 26. Dags att komma nu. Ja, bättre sent än aldrig. Ja, det är sant. Kille ska ju köra. Kille kliver på nattskiften nu, Dennis. Ja, ja, ja. Han kommer ju nu. Nej, jag och Dennis på väg hem. Hur länge jobbar du i natt då? Får vi se då, vad vi hittar på.